allesammans! Idag ska vi köra Mission med Easy Peasy. Okej, Ska vi starta det? jag startar. Okej. Vi ska köra mission. Co-op Strike. Phoenix Compound. Hoppas vi klarar det. Vem bryr sig? Jag ska. Ba. Jag använder andra skillen. Men för att ingenting. Alltså, what the fuck. Jag har inte spelat så mycket mission för jag inte har mission. Eller vad heter den nya uppdateringen? Eller vad heter coinen då? Vad heter den? Den här saken. jag- Wildfire Operation. Åh nej! Vi har medishots. Åh nej, jag laggade lite va? Good work extracting Kincaid. Hopefully this will go just as smoothly. You need to gain access to Kriegell's computer, download his business files, then upload a Trojan so you can follow the Fan money. vad dåliga vapen. Kom. Ey! Ja, här. Det är skit, alltså jättekul. Använd medishoten när du har typ under 50 Ja, jag vapen. vet vad det är. Make your way through the maintenance building to get into Nej, Kriegell's kolla. accounting office. Alltså, I got one guy left. jag borde inte ta det. Nice. Jag suger! Och vad är det för... vad man ska Fuck. säga? Alltså du vet shield eller armor vad man ska säga. Vad är det för armor? Vilken armor? Den är, alltså... Fuck. en annan armor. Okej, jag öppnar dörren. Stå där nere. Be careful Va? Jag moving visste forward. inte att det fanns en I have a fammas. feeling that won't be the last ambush. Sen öppna dörren för mig. Got more Snabbt. company. Det finns en knapp där. Bra. De är där uppe. Nej, alltså... Så jag tog dem. Should I step eller? Var försiktig, de är där. Jag dör snart! Oh my god, jag är lite... Fan, ni börjar mig. Hatar Famas. Ja, hjälp mig. Jag skjuter dem! Gör medishot. Ja, jag gjorde det. Okej, kom sakta. 60, vänta. Ja, fan man ser... Ja, men... Ja, det fanns P90. Once you're out of the maintenance building, find a way to cross the yard. Om du vill ta Famas sen du kan ta ammo här uppe. Det finns ammo. Oh. Här. Sen... Jag hittar en coin. Vad ska man göra med den? Ja, jag vet inte. Nej! Nej! One enemy left. Så... Oh. Inte alls. Vad fan? Nej, varför är jag här och så jag får FPS? What is this? Vadå? Fan, det kommer Men kan komma. kan du göra SC-shit 1? Nej, det går inte på missions. Ja, en 4-4. Grabbar, jag är inte wallhack. Jag Ja, såg han. förresten, man skulle ha det. Vad sa du? Grenade out. Så... Vart är den sista? Ah, headshot. Ja, Oj, den där, här. han är död. What the Storm's getting worse. fuck? Ja, de kom... Ej, en heavy kommer. Fly in your ride.
Ja, hör vi där inne, du vet va? Den där bakom den där dörren, kom. Jag vet. Jag har ingen healing kvar. Kan du Vänta. heala? Vänta, kolla. Vi kommer hitta han här. Vänta, kan man boosta? Ja, jag Kom vet. mot dem, mot dem. Ja, jag ser honom. Ja, ta han! Lol. Håll Här, hög i 40%. här, du får en sån där medishop. Fan, Okej, 1. Öppna, 1. Vänta. 1, 2, 3. Ja, för fan. Hoppsan, hejsan. Ja, han kommer. Jag tror han kommer. Det finns en till sån där heavy. Ja, nu. Han är där. Han kommer, jag är fett rädd. Var är du? Här. Det jag flashar. Han är här. Ja, han... Akta. Bra. Ja, yes! Jag har ingen ammo kvar typ. Hans machine gun. Vänta. Jag Sin dörr här. yes. Kom man inte öppna den? Jag vill ha ammo. Ja, där. Ja, här. Vänta, öppna inte. Men det finns ingen här, kom. Once we start downloading Ja, the jag data, kör. Men här, det kommer vara jättesvårt, Marcus. stay close and watch each other's backs. Jag har bara 39 HP. Det kommer vara fett svårt här. Men kan man få HP, vad fan? Här, ta medishot, jag gav dig. Jag gör också sista. Okej, kom. Headshotade den. Okej, var försiktig. De kan komma, kolla, de kan komma här uppifrån. Eller framför dig eller där nere. Programs work. Oh my god. Time while we copy the data. Kom, vi går ner här. Ey! Hoppa ner där jag är. Kom. Låt dem bara hoppa ner. Oh my Ey, jag god. reloadar. Jag kommer ta lite tid. Wow. Vad fan var det? Download complete. Now, Okej, Ja. virus. vi måste öppna den där saken. Nej, oh shit, jag tror vi... Jag har 22 HP. Okej, jag har 34. Jag har inga skott. Jag var sjukaste grabben. What the fuck? 11 HP. Nej! Jag måste klutcha. Du måste göra den där tangentborden. Nej! Oh my god. Va? Vadå gör jag tangentbordet? Där uppe. Vad fan. Fan, det gick inte. Jag trodde de var döda. Jag trodde de skulle vara klar. Fan. Jävlar. Nu ska jag köra Good work extracting Kincaid. Hopefully this will go just as smoothly. med... You need to gain access to Kriegell's computer, download his business files, then upload a Trojan so we can follow the money. Tror de har revolver. Jag ska... Det finns revolver här. Ey! De har revolver, ej. Ey, ta allting här. Jag hör. Och så är det ingenting. Vill du ha revolver? Nej, jag är sur. Ja. Alltså när de inte nerfar den, då är jag skitbra. Jag var med. Varför sa du ingenting från början? Jag sa att jag inte kan mappen. Alltså, da fuck. Okej, nu vet jag i alla fall. Ja, nu vet vi vad de är. Make your way through the maintenance building to get into Eller jag Kriegell's accounting office. Fy Jag vet fan. att en kille är där uppe. Ja, jag... Ja, en... Ja, jag... They were ready for us. Be careful moving Lät som han forward. sa, they are ready for Feeling it. that won't be the last ambush. Man, open the door. Sen kommer jag en vara där uppe. Got more company. 3 guys left. Ah! Jag hör någon reloada. Nej, jag rockar dem. Alltså, jag är så dålig. Kolla, jag slösar HP.
är han? Åh! Han är där uppe. Ja, man kan ta spruta. Jag har 4 stycken sprutor. Jag tror man kan ha bara max. Ja, man kan bara ha 4. Ej. Nice. Ja, en där uppe. En där uppe. Åh. Ser. No ammo, no ammo. Jag bara skjuter igenom det. Once you're out of the maintenance building, find a way to cross the yard and get to the accounting office. Men nu började FPS-droppen. Alltså när jag går ner. What is this? Ta den här och sen den här. Vi tar coinen. Ja, om jag går ner. Vänta. Jag måste göra lite FPS här. FPS, max. Nej. Okej. Shit. Almost to the objective. Nice. Jag The fuck? Storm's getting worse. Han var så, If you don't get that data soon, så you won't be able to fly in. scary guys. ska öppna. Vänta på mig. Jaha, samla ny. Okej, vi vet vart han är igen. Han är typ där. Ska jag kasta den där saken så vi kan se han? Han är här någonstans. Jag bara, vad fan är det? Lol. Han dog. Ey, what? Ey, det finns en till. Åh, jag dödade en annan kille så här. Genom. Jag tror han bara, vad hände? Det finns en till där. Ey, skjut där, vänta. Va? Lol? The fuck? Ey, jag behöver en ammo. Fan. Skit i öppna nu. Ja, vi måste göra samtidigt. Så. Kolla, jag dödade han. Han. What the fuck? Ja, jag såg. Ey, Okej, sista. Det är den där sista killen. han är... Oh my god, han är där. Jag headshottar. Jag är headshot också. Så. Nice. Heavy, han kallar sig Heavy. Oh, jag fick ammo. Ey, jag tog niggeven. Okej, kom. Nu kommer den svåra delen. Ja, men... Okej, vi står där uppe hos den där Downloading that datorn. data, they'll know exactly where you are. Så vi kan... Stay close and watch each other's backs. Good luck. Okej, jag är klar. By the way, vad sa han? Jag vet inte. Okej. Vem bryr sig? Han ser inte någonting. Jag ska gå hit i alla fall. Okej, kör starta. Jag gör nere. Okej, de kommer komma nu. Oh my god. We copy the data. Oh my god, I hate this shit. Jag hatar den här delen, när den här delen kommer. Men nu vi kommer vinna. Vi vet vad vi gör. Då vi kommer vinna, vi kommer förlora igen. Nej, Som vanligt. jag tror okej, jag reloadar. Åh, det tar sig. Alltså... Eller nigga. Okej, gör igen. Så. Jag flashar. Nej, jag tog Kill inte. the Åh nej, remaining vad Phoenix fan. and wait for backup. Åh nej, du måste ta... Aha, den. Vad du? Vad fan, det är så jävla läskigt. Åh nej. Kom igen, sälta! Oh my god. Så läskigt man tror man ska få. Oh my god.
yes, va? Jag tog dem! Ja, jag trodde jag spawnade i... Fy fan vad... Jag gick samman till läsken nu. Jag har inga skott i det. Jag Ja, den där dörren ska... Inte jag tar raka. Så. har räckt 18. Jag är fan Kom. på den här. Okej, jag tror det kommer vara svår igen. Oh my god. Vi måste ta oss till den där helikoptern. Kötterna. Ja, jag kör. Ey, vi bara rushar. Oh my god, vi tog dem. Yes. Vi måste gå till den där helikoptern som är i taket. Så är vi klara eller? Ja, jag tror det. Jag vet inte. Ey, Medichat, yeah. Oh my god, jag blev fett rädd. jag måste trycka på den där knappen där. Oh my god. Den här är grejen. Okej. Jag kommer sakta om. Så mycket ljud är det. Oh my god, jag hör. Yes. Sänk volym. Om. Tänk om vi dör. Jag kommer bara slå den 1%. Grenade out. The fuck? De är här! Men hjälp då! Oh shit! Vad fett vi kommer Jag har full HP. Kom. Helikoptern där uppe. What the hell? Fuck! Heavy Phoenix här. Hjälp mig. Nej, jag dog! Han Åh. Jag måste ta med i kött. har mycket HP. Ja, vi klarade den! Yes! Grabbar, vi klarade! Jag ska köra en till så det blir lite roligt eller? Wow, fältjärna. Ey, va? Jag tror jag ska inte få XP. Det är inte. Okej grabbar, vi ska köra en till. Ja, sen kan vi ha Oh, damn, 40 kills. ja, 19. Åh, äntligen ljudet. Du kan inte köpa i detta. Okej, vad ska vi köra? Das 2, 15 stycken med AVP. Är du seriös? Okej, Da. kör då. Eller 40 kills med alltså vilken vapen som helst. Okej, vi tar den där AWP. Okej. Ja, jag skulle också. Common and Kotaro may be AWOL. Bara ska man köra AWP? Ja, vi ska döda 15 stycken med AVP. Yes, jag gillar AWP. I start now. Ready. Men man kan inte köpa. Jag tror inte, jag vet inte. Det står att man kan inte köpa. Okej, men då... Vad Man fan ska det bli? Man måste hämta från en kille som dör som har AWP. Jaha. Det kommer bli lite långt. Kan man inte köpa om... Jo, man kan köpa. Kan man? Hej, jag kan. Det stod att man inte kunde. Det står Ah, antiterrorister får inte köpa någonting på den här banan. ja men det är varma. Inte sådär svårt. Du kan inte köpa... Fuck. Vänta, om jag går till CT kanske. Nej, skit i. Vi ska köra med 5-5-7. Okej, jag håller short. Och sen CT också. Du får hålla lång. Jag tror de kommer. Ja, jag kollar short. Aha, jag kan inte gå så här långt. Ja. Jag måste börja av. Okej, nu fattar jag. Vi måste skydda av platsen så de inte plantar. En kom långt. Två kom långt. Short. De har scout. Ey, de har scout. Nej, två långt. Okej, jag har scout. Akta dig. Akta. Finns det scout där? Två stycken. Alla har scout. Nej, inte alla. Kan man gå så långt? Ey. De kommer sätta. De roterar också. Nice. Kom in. De hade scout från början. Jag tror de kommer ha AVP om 3 rundor, typ 2-3. AVP då är det svårt.
Håll koll på den andres rigg. Okej, håll du, vet du det, lång. Jag håller CT och short. Ey, vad granater där. Ey, What? What the fuck? Nice shot. Lol. jag isar. Nice. Alltså, va? Jag fick 2 sin granat. Har de bara scout igen? Oh fuck. Okej, vi håller samma positioner. Short. Oh my god, jag suck. Jag suger. Jag suger! Oh my god, jag suger, guys. Don't call me fed because you're fed too, bitch. Ta AVP. Ja, jag tar. Var det AVP där? Jag tog en AVP i alla fall. Men det var en autosniper som AVP. Guys, I suck at scout. Don't call me noob. Please. Min noob, because you're not noob. Yes. Jag bara hämmade den där Okej, grejen. jag kommer vara lite bättre om AVP. Jag hämmade den grejen då. Så jag har på den. PewDiePie sucks. Han bara duktig pippet. Är alla kvar? What the fuck? Jag tror jag fick 2 stycken. Jag bara, yeah. Sen jag fick. Så jag, Båda vi fick, vad heter det, 2 one shot 2 kill. yes, ändå. Du fick lång, jag fick CT. Det finns AVP i CT, 3 stycken. Vänta, ta den. Va? Ska jag försöka ta dem? Ja, ta den. Vänta. Så att 5 döda. Här, jag droppar en AVP, där. Då ska vi försöka ta den. Jag tog den. De kommer short. Nej, Men fan! jag suger med AVP. Det gick till. Okej, vi kör om. Varför spawnar så här? The fuck? Okej, ska du hålla lång igen eller? Kan man gå B? Nej. Annars du kommer ta på HP. Okej, jag håller short igen och vad heter det, CT. Håll lång. Aha, jag är för långt, okej. Gå inte så långt. Ja, jag vill. De är short. Hey. What the fuck? I'm so noob, guys, sorry. Jag gör samma sak. Jag har kört för mycket CS. Bra. I hate these. Tis, men jag klatschade, eller? De är borta. Ja, jag vet inte. Nej, du dödade en. Eller en gjorde. Nej, jag dödade 2. Nej, 3. Okej, Ey, en kommer långt. Ey! The fuck? Ey! Ey, de kommer långt. Guys, Oh yes, jag fick 4. Guys, sorry, I suck at SSGs. You saw that? Little bit nope. Wow, raining down. Nigga. Jag tror de kommer ha AVP och vad heter det, auto. Jag hatar allt. Håll lång. Jag håller CT. De är short. Jag missar. Han är skadad. Han är där nere. Okej, han var inte där. Vart är den sista? Jag visste. Jag hade kollat den. Om jag dör åt mitt hand. Han hoppar ner. Det ser ut som han hoppar ner.
Yeah. Nej, jag har 5. Ja, det finns en AVP här. Nej, ta den. Det finns för det också här. Nej. Nu, vi behöver bara 15 kills, kom on. Kom igen. Alltså min dröm är att om jag fick 4, alltså vad man säger. Jag fick 4, one shot 4. 4, one shot 4K. Short. Yay! Mamma. What the fuck? Alltså, Jävla min. Fuck you min. Exakt. Den där botten som var på den här kartongen. Han försökte göra 360. Vad är det 360? Derp. Okej, jag håller i en shot. Så nu ska vi vinna. Alltså det kan inte vara så svårt, kom igen. Lång. De kommer short. Vadå short? Det kommer lång. Lång menar jag, vad fan. Crazy. Han är Åh för fan, jag suger härifrån. Nice. Han är kvar. Ja men jag kommer hämta för en scout, har du lugnt? Gays. Jag tror det är någon som kommer. Look at my wrist. Oh, igen alltså. The fuck is this? Jag får headshot, jag hackar, va? Guys, he's hacking. Ja, hacking. Alltså jag är No, bra I på joke. scout. Jag visste inte jag var så bra. Sista där. I suck at SSG. Oh, headshot! What? Headshot? Alla headshots. De kommer ha AVP och auto nu. Nu. Den här rundan. Så... Nej, men boss. Det är jättesnabbt. Vart är min Pfizer? Oh. What the fuck are you hacking? Ja, jag vet. Vad fan? Jag får headshots. Short. Jag var inte. Jag vet vad som kommer. De kommer döda dig igen som de vet. Ey. Vänta. Så. What the fuck? Ja, jag hackar. Jag får headshots. Oh, jump shot. Ey. Det finns AVP för dig här. Dö inte med AVP nu alltså. Nej, nu får du inte dö. Jag vet, jag har dött med AVP. Du kommer hit, Marcus. Du kommer hit sen du dör. Jag vet, kom igen. Ja, de går. Ey, de går short. Lång menar jag. Alltså du din lång och short. Jag ser så sjuka. I sick! I suck. Har du psyko med AVP? Alltså. Men jag är stressad, vad fan. Ja, yes, jag kommer få en Åh, jag suger. Jag kommer få en achievement om jag dödar 3 stycken med Fireserver. Och det här är en ny account och det bara, men har du inte fått achievement? Hans nya account, han har blivit vakbannad. Overwatch guys, de tror han hackar fast han är så bra. We all know that you're hacking. Den där skatten. Hjälp mig! Nej, varför går jag? Guys, I'm noob. You see that? Men jag får en. I don't give a fuck. Åh nej. Jag skojar guys, jag skojar. Okej, du vaktar lång och Äntligen ska. Långa säte, det ska vakta långa säte. Ska jag vakta CT? What the fuck?
Ey, short. Ingen lång. Ey, det är short. Okej, kom bak! Vad fan? Det går inte, de är här. Jag fick en Kom bak nu! Ja, nej. Oh, jump shot guys! You saw that jump shot! Jag fick 4, jag var skitstressad. De hade ingenting, alltså de hade inte AVP igen. Oh my god. Nu de kommer ha AVP. Ey, akta, det här var min plats. Det är så själv. Okej, nu vi byter. Guys, don't call me noob. Because I'm noob. Oh. Fan, det kan se något då. Ey, de har AVP. Ey! Trippel! What the fuck guys? Did you saw that? Trippel kill. Trippel kill. Nej, det finns här. Här, jag droppar en AVP. Jag har en AVP. Guys, såg ni det där? Trippel kill. Oh my god. Akta. Om jag fick bara 4. Fy fan. Det var... Ey, sparkless. Jag ska. Ey, de kommer sätta. Igen. Jag är igen. Jag har 12 HP. Så psyken med AVP. Seriöst. Isaac 2. Faktiskt sant. Oh. Yes. Bra clutch. Du clutchar också. Vi behöver 10 kills, grabbar. Did you saw that triple? Ja. Det var min första gång med scout, grabbar, så... Ja. Don't call me. Oh my god, this noob. Jag fick alla headshots med scout. Du fick inte trippel, du fick bara En double. lång. Oh! Really, nigga? Igen fick jag... Ey, du kan få... Nej! Psyken! Alltså vad händer? Jag suger dig, ey. Nej, jag suger. Vad säger du? Jag suger hela tiden. Fast jag har mer kills än dig. Really, nigga? Okej. Hold du short. Så... Alltså jag trodde jag skulle få 2 stycken, alltså såhär... vad säger man? Colorado? Va? Vad säger man? Då när man får 2 stycken, 1, 2, 3. De är lång. Vad säger man? One shot, 2 kill. Nej alltså... Man är inte såhär... Vad fan? Så. Fan ska vi ta scouten? Hämta till mig. Kasta. Ey! Han tappar 20 HP, grabbar. Bara för mig. Vadå? Bara för scouten. Grabbar. Ni ser hur bra killar han är. Han tar... What the fuck? Ey, De är lång. igen. Double! Oh my god. Scout pros. I'm scout Ja, pro. exakt. Scout. Ey, Scout madness. jag fick en granat. Ja, exakt. Scout madness. Send this to Sparkless, guys. Record it and send to Sparkless. Sen sparkless. Short. Short. Jag kan spela något. Oh, what the fuck? Nice. Jag såg det. Nej, en sniper. Det finns AVP där nere. CT. Jag har en och till. Det är visst 2 stycken.
Vänta, jag kollar hit. Jag kollar Ey, hit. jag skyddar bomben. Okej, nu du kollar på någon. Jag kollar inte. Kolla på långt. What the fuck? Säger jag också fel. Ja, de kommer lång va? Nej, det finns bara en kille. En short. Ja, 2 short. Isaac däck. Vad är det de kollar på? De kollar värsta... Jag vet, de kollar på väggen. De kollar på Ja. väggen. De tror de kan in och bara... Han kan in i nästis. Älskar. Insane B-hop guys with AVP. Okej, nu vattnar... Nej! Okej, grabbar. Ey, de kommer lång. Are you seriously? Okay, come back. Oh my god, you're so pro, nigga. Vad är det? Det är så konstigt. Va? Vad dalar du? Oh, vi behöver 5 kills. Oh my god, 5 kills. Vi får inte förlora nu. Okej, gå snabbt. Vad gör du? Jag ska grabba. Faktiskt, han vet sig här. Jag kan se dem. Men inte dem. Oh my god, som. Kanske CT. Nej. Kanske short. Short. Oh, short. I suck with AVP now. Vad fan gör han? Har du tagit honom? Ja, bara... Men, Alltså, nej! alltså. Och någon skapar inte honom. Vi kunde Jag försökte nog skopa, sen kostade det. Jag försökte kniva han också. Du borde ha gjort snabbare. Jag försökte kniva också, what the fuck. Ja, men... Skit i, vi ska bara få Jag en var kill nu. pitted, jag tror du skulle... Vi ska få en kill sen vi dör båda två samtidigt. Vi försöker få en kill, men vi dör. Ja grabbar, GG. Jag trodde jag fick alla. Oh, 500 XP, oh. Jag fick bara 200. Jag fick 200 och sen 500. 281. Ska vi köra en till eller? Ja, vi kör. Nej, jag tror inte, nej. Det kommer bli för lång video. Okej. Ja, då... Vi kan göra part 1, part 2. Ja, vi kan. Det här är part 1, så det var slut för denna video. Så glöm inte att subscriba och likea och dela videoklippet, era kompisar. Eller hur? Jag ska. Så hej då.